Så har vi äntligen smält på en till här. Känns också bra. Han är nu inre. Ja, nej. Styrelse. Jäklar en bra. Här kommer den. Nej, den är inte så stor. Men jag ser den då. Thank you.
ännu en fin sjö där. Och nu blir jag så här jätteglad.